Välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Det här är en Land Rover Defender, men det visste ni ju redan. Det som däremot är lite klurigt att se är att det här är en specialvariant av Defendern som då har tilläggsnamnet Octa. Det innebär att det här är den mest brutala Defendern som någonsin har tillverkats. Eller vad sägs om en 4,4 liters V8 med dubbelturbo som levererar hela 635 hästkrafter och 750 newtonmeter. Och då har jag inte ens nämnt alla de förändringar och förbättringar som har gjorts på den här bilen jämfört med en Defender i grundutförande. Så redan där en extremt kompetent bil. Vi ska försöka sätta den här bilen på prov med de få medel vi har att tillgå idag i vår inspelning för att se, kan vi ens komma i närheten av att försöka få den här bilen att misslyckas med något. Och med dessa ord så säger vi, häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Land Rover Defender Octa. Innan vi går vidare med dagens provkörning av Defender Octa så vill vi som vanligt passa på att säga, glöm nu inte att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder att klicka på knappen, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss och det hjälper oss att utveckla vår kanal. Och ni missar heller inte när vi släpper nytt material. Och skriv gärna en kommentar till videon. Vad tycker ni om bilen, om våra videos? Vad vill ni se framöver? Vi tar jättetacksamt emot er feedback. Men nu har vi ju en väldigt intressant bil att kika lite närmare på. Och den första frågan ni kanske ställer er är, varför just namnet Octa? Jo, det är ju en referens till en diamant och dess 8 sidor. Och precis som en diamant så är Defender Octa väldigt vacker att titta på, både på utsidan och på insidan. Den är också extremt tålig, precis som en diamant. Och där har ni förklaringen till just namnet Octa och referensen. Nu vet ni det. Och då är kanske nästa fråga, hur kan man se skillnaden på en vanlig Defender, om man kan säga så, och en Defender Octa? Jo, det finns ju några saker man kan kika lite närmare på. Och om vi börjar här i fronten, då är ju grillen något annorlunda, lite större och utformat på ett sådant sätt så att den får in mer luft. Väljer man ett kolfiberpaket, som tyvärr inte finns på just den här bilen, så kommer Defender vara utskrivet i just kolfiber eller kolfiberliknande material. Och precis när man står så här framför bilen så kan man se, om jag flyttar mig lite åt sidan, att den är lite bredare, eller ganska så mycket bredare än en vanlig Defender. Nästan 7 cm. Och det är de här väldigt biffiga och muskulösa skärmarna som har breddats en hel del. Och det är i princip så man kan se om det är en Octa eller om det är en Defender i grundutförande. I alla fall framifrån. Och hur känner man igen att det är en Defender Octa här från sidoperspektivet? Jo, det finns faktiskt ett litet märke här som visar just på att det är en Octa. Och så kan man känna igen den, bland annat. Men det finns ju några saker till. Vi har dels olika varianter, just om man vill ha terrängdäck eller inte. Just i det här fallet har man valt vanliga däck så att säga. Det finns även olika fälgar och sen väljer man en First Edition som kanske, eller Edition 1 som den heter, som kanske nu redan är slutsåld, så får man en ännu annorlunda variant på fälgarna också. Just i den här bilen så har man valt ett insteg eller ett fotsteg för att lättare ta sig in i bilen. Det är kanske något jag och Pavel inte hade valt till just den här varianten, för att den ser verkligen mycket sportigare ut och mer offroad-kompatibel utan det. Men det är ju såklart mycket enklare att ta sig in i bilen när det finns. Vi kan även nämna att i högsta läget så har faktiskt markfrigången utökats ännu mer på Octan jämfört med den vanliga Defendern. Och vaddjupet, det är på imponerande 100 cm. Tänk er att man kan köra den här bilen i 100 cm djupt vatten. Det är helt otroligt. Brembo-bromsarna är uppdaterade. Vi har även en hydraulisk dämpning som också är uppgraderad som heter 6D Dynamics. Men att gå in på alla dess detaljer och funktioner kräver en lite mindre doktorsavhandling. Så jag skulle istället föreslå att vi sätter oss i bilen och kör och provar den istället. Hur många terrängbilar har en launch control? Ja, Defender Octa har det. Och det jag ska göra här först är att gå in i det som kallas för Octa Mode.
Det finns en knapp på ratten och så, nu hör man spjällarna öppnat. Jag hör mullret från V8 ännu bättre. Paddlarna har blivit röda. Jag går in i sport. Så. Och så trycker jag på här. Och så är vi iväg! Oj. Det var otroligt kul. Jag trampade inte hela vägen i botten, men så här roligt kan man ha i en Defender Octa. Och det som är bra med deras launch control i Octa Mode är att den är anpassad för just specifikt lite sämre terräng, just grus. Att den ska vara väldigt snabb. 0-100 görs annars på 4 sekunder blankt, så det är otroligt. Behöver man en sån funktion? Absolut inte. Vill man ha den? Självklart. Då står vi här bak vid bilen och självklart har vi ett riktigt reservhjul. Bagageluckan öppnas åt sidan, precis som sig bör. Och vi kommer faktiskt inte kika lite mer in här hur det ser ut, för istället så refererar vi till en tidigare recension och provkörning av Defendern som ni kan se om ni klickar på länken här ovan. Där går vi in på lite mer detaljer om just själva bilen i sig. Och i den här videon väljer vi istället att fokusera mer på det som är unikt för Defender Octa. Och vad är då unikt? Jo, bland annat dessa dubbla rör här bak på vardera sida som ger verkligen bilen en lite sportigare look. Och ljudet, ja, det är ju verkligen väldigt trevligt. Ja, då har jag satt mig här inne i bilen och då är kanske er fråga, hur skiljer sig då Octan jämfört med en vanlig Defender här inne? Och det korta svaret är inte så mycket faktiskt. Och anledningen till det är väldigt enkel. Interiören i Defendern i grundutförande är redan väldigt, väldigt bra. Vi gillar den otroligt mycket. Och vill ni se en lite mer detaljerad genomgång av interiören i Defendern, kika gärna återigen på vår tidigare recension och provkörning av Defendern där vi går igenom den i lite mer detalj. Och bland annat och kanske inte helt passande på just en terrängbil, men vi lovordade och prisade infotainmentsystemet otroligt mycket. Det här är nog helt ärligt ett av de bästa infotainmentsystemen vi någonsin har sett i en bil. Både sett i prestanda, UX och funktioner. Och speciellt terrängkörningsfunktioner är helt otroliga i den här bilen. Det är nästan så att man fuskar när man kör ute i terrängen. Men annars så är det här en bil som är väldigt robust byggd, både på utsidan och speciellt här på insidan. Det känns verkligen väldigt välbyggt. Man har många grab handles för lite tuffare terrängkörning. Känns helt enkelt väldigt bra. Så vad är då skillnaden jämfört med en Octa då? Eller en Octa jämfört med en vanlig Defender? Jo, det är faktiskt främst då sätena eller stolarna. De är lite sportigare i Octan, vilket är ganska så passande givet att Octan är en mycket sportigare Defender. Så de är lite mer skålade. Man har mycket bättre stöd här åt sidorna som går att justera via infotainmentsystemet. Och återigen, väljer man ett kolfiberpaket så har man lite kolfiberdetaljer här och var. Vi har även en liten knapp här på ratten som aktiverar Octa Mode som vi kommer att berätta lite mer om senare, för det är något riktigt roligt. Och då kommer vi till den viktiga frågan, hade man köpt en Defender Octa? Det är ju en bil för lite drygt 2,2 miljoner kronor, så det är en hel del pengar. Och det är därför jag och Pavel har lagt upp två olika scenarion. Ett, man har oändligt med pengar, och nummer två, man har precis råd för att kunna ha den här bilen. Och i det första scenariot, och då är svaret jätteenkelt. Självklart ska man ha en Defender Octa. Det är en så pass häftig, grym bil så att där är svaret bara ja. I det andra scenariot, där blir det lite klurigare. För att där kikar vi på prisskillnaden mellan just en Defender Octa och en Defender i grundutförande med kanske lite klenare motor och inte lika mycket utrustning. Och då kan prisskillnaden vara ungefär 1 miljon kronor, vilket är otroligt mycket pengar som man kan lägga på något annat. Så där tror jag att både jag och Pavel kommer fram till slutsatsen att vi hade nog tagit en Defender med någon sorts mellanmotor som är självklart lite klenare, inte alls lika sportig, men fortfarande en extremt kompetent bil. Man brukar ju säga att det är svårt att vara duktig på flera saker eller göra flera saker väldigt bra. Men Defender Octa visar att
det påståendet är fel. För att här har man faktiskt byggt en extremt sportig bil som samtidigt är extremt kapabel i terrängen och för terrängkörning. Så här lyckas man faktiskt få det bästa av två världar. Det är svårslaget. Av alla bilar jag och Pavel kört här på kanalen Car Explorers så hamnar Defender Octa som topp 3. Utan tvekan, alla kategorier. Och bara det är ett extremt gott betyg för den här bilen. Så ett tips till alla er som vill ha en bil där man sitter lite högre upp, kanske med fyrhjulsdrift. Köp en Defender. Det är ett enkelt val. Både utseendemässigt och också vilka kapabiliteter den här bilen har. Och självklart, man har ju en massa val i den kategorin. Om man bara har de två kraven, fyrhjulsdrift, jag vill sitta lite högre upp, då kan man kika på en BMW X5M eller en Porsche Cayenne eller om man vill ha lite äldre bil, en Touareg med V10. Otroliga bilar alla de. Men det här är ändå en Defender Octa. Och man behöver inte köpa en Defender Octa. Det räcker med en Defender i grundutförande. Det är en fantastisk bil som både jag och Pavel har förälskat oss i första gången vi körde de bilarna. Och jag säger det här på kamera för att om man säger någonting på kamera då kommer det hända i verkligheten. Jag vet att båda vi kommer att äga en Defender någon gång i livet. Nu har jag sagt det. Men det här är inte bara lovord om den här bilen utan vi ska kritisera den lite. Och jag och Pavel kom nyligen hem från en roadtrip i Skottland där vi körde runt lite. Det kommer en video senare på kanalen. Och det vi diskuterade just Octan som vi skulle köra nu. Och jag sa, om jag köper en bil för 2,2 miljoner som ska vara den mest brutala Defender någonsin, då hade jag faktiskt förväntat mig en ännu mer grym, brutal design. Ännu bredare skärmar. Något som verkligen skrämmer en när man ser någon sån bil i backspegeln. Och Octa är ju nästan där men inte riktigt. Så jag tror att man kunde ha tagit i ännu mer. Och detsamma gäller interiören. Ja, man kan debattera svart hård plast. Enkelt att göra rent och hålla rent på en terrängbil. Eller ska man faktiskt ta i och göra något ännu mer här på interiören? Och det skulle man nog kunna göra. Återigen, om man betalar de här ganska höga summorna, då skulle man kunna göra ännu mer. Så det var nog det gällande kritik. Det kommer inte mer kritik om den här bilen för den är fantastisk. Men det är väl två saker vi har reflekterat om. Ja, vad är då vår slutsats om den här bilen? Och jag tror att ni kan läsa mellan raderna och tänka er vad vi kommer säga alldeles strax. Men det finns inte allt för många konkurrenter, i alla fall vad vi kan komma på just nu. Det är väl Mercedes G63 AMG. Sedan kan vi hoppas att det man ser på kamera kommer att hända. Det vill säga, vi hoppas ju att någonstans att Toyota och deras Land Cruiser, att de kommer att lansera en GR Land Cruiser. Det hade varit en spännande konkurrent till Defender Octa. Men ska man försöka summera det här i någon sorts slutsats. Sportighet, otrolig prestanda på den här bilen. Otrolig prestanda, det blir nog inte bättre än så här. Terrängkapabiliteter, ja, vi har ju inte haft tillgång till en terrängbana så vi har knappt testat det. Däremot har vi gjort en massa andra saker som den här bilen är nog skapad för. Att köra på grusvägar i höga hastigheter. En busbil helt enkelt. Och speciellt när man har Octa Mode med något sorts Baja Mode som är referens till Ford Ranger Raptor som vi har kört, så är den här bilen helt perfekt för det. Så vi säger också check på den. Komfort, svårslaget och utseende, ja, otroligt. Så man saknar helt enkelt ord. Den är så bra och man gillar det så pass mycket. Och det får nästan vara vår slutsats här i videon. Att det är helt enkelt en extremt bra bil. Tack för att ni tittade.